Jag ska göra en film, tänkte jag. Skall om en student som blir kär i en skyltdocka. Och sedan så gör han en film om deras kärlek. Jag tänker mig att den ska heta Kärlek av plast. Det är väl den äkta kärleken som är intressant, och inte den som gjorde av plast. Butik går inte runt om, de endast kommer in bara hej och aldrig köper någonting. Vad är grejen? Alltså, jag måste ha min skyltdocka. Respektera öppettiderna. Spring Erik! Jag kommer aldrig dö. Jag vill aldrig göra dig besviken. Min kärlek är inte av plast.